Då har jag att AI kastar en blå åttasidig tärning och Mira en gul åttasidig tärning. Hur stor är chansen att Miras tärning visar ett större tal då än AIs tärning om båda tärningarna har sidorna numrerade 1 till 8. Och då tänker jag att jag gör lite snabbt en sån här tabell. Där vi har den blå åttasidiga tärningen så att vi har AI här. Och så har vi en gul. Och då ritar jag den så här. Jag tar och ritar så där. Och här har vi Mira. Och här har vi då en etta, en tvåa, en trea, en fyra, en femma, sexa, sjua och en åtta. Och här har vi då en etta, tvåa, trea, fyra, femma, sexa, sjua och en åtta. Och så sen tittar vi här då på vad man kan kasta. Ja, då är det en etta och en etta här. Så jag skriver inte någonting här. Utan jag gör bara lite punkter här. Så jag gör en punkt där, en punkt där, en punkt där. Jag ska inte göra den kanske i blått utan vi gör den i en annan färg. Vi gör den i rosa här. Så här har vi då olika Möjliga händelser. Nu får jag rita ganska många sådana här punkter. Jag tänker att jag tar och pausar och så sen eh, återupptar jag inspelningen sen när jag är klar med alla de här. Sådär, då har jag gjort Klart alla mina 64 punkter här som jag har. Sen så är det viktiga då att se när Miras tärning visar ett större tal än AS. Hur många olika alternativ finns det på det då? Och då har vi där att om jag gör en etta så ska Mira visa ett större antal. Så då är det en tvåa upp till en åtta. Så då är det alla de här alternativen. Så Mira kastar en 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så får ju hon mer än ettan här. Om man kastar en 2 så måste Mira kasta en 3 eller mer. Då får vi alla de här punkterna. Om det är en 3 så får vi en 4 och mer här. Om det är en fyra här så måste vi kasta minst en femma. Om vi kastar en femma här måste vi minst kasta en sexa där. Om vi kastar en sexa där då måste vi kasta en sjua eller åtta. Om vi kastar en sjua där ja då måste det vara en åtta där. Och får man en åtta där så finns det ju inget alternativ då för att kasta mer än det högsta. Då. Så vi skriver då så här, sannolikheten är då lika med gynnsamma utfall delat med totala antalet utfall. Och vi har 8 där, gånger 8 så det finns 64 stycken såna här rosa prickar. Det finns 64 olika alternativ. Och de gynnsamma utfallen, de är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.

64 med 2 så får jag 32. Dela med 2 dela med 2 så får vi 7 delat med 16. 7 är ett primtal så det går inte att dela mer. Så svar chansen. Eller sannolikheten är 7 16 delar att mira tärning visar ett större tal Sådär.